Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag kör vi ett solid goal game tillsammans med Jerry, alltså Dulles pappa. Och en av deras mods är det. Vi satt och lirade i natt och bara hade det skitchill, väldigt mysigt och kul. Så att lämna jättegärna en tumme upp om ni vill se mer med Jerry. Dessutom så satt vi och diskuterade rätt mycket om kuben. Vi slängde teorier fram och tillbaka och jag vet inte om det är något, jag tror inte det är med något i detta gamet. Men däremot så vill jag gärna höra era teorier. Vad tror ni kommer hända med kuben? Vad tror ni den är på väg? Vad tror du den kommer göra? Jag vill höra allt. Skriv gärna en kommentar om vad ni tror. Så skulle jag uppskatta det jättemycket. Annars så får ni bara... Ha det gott, hej! Men det är jävla... Oh, lag. Den här som är skitlåst. Ja, det laggar jättemycket för mig också nu. Det bara hoppade till. Oj, oj, oj. Den här som är skitlåst, han har asmycket material och han är mitten typ. Han har inga vapen. Nej, jag sköt på dig. Han lockar. Han. Ja, han är låg. Han. Vad gör du? Det är en i detta huset med. Knockad. Två i detta huset. Kommer. Fuck, han är på väg. Ja, jag är på väg. Vad är det någonstans? Woho, jag fick han! Snyggt! Nej. Alltså, grabbar, vad är vi för spel? Alltså, vi borde bli inbjuden till skirmish. Rätt. Bäst. Bra jobbat. Det är folk på macken. Jag måste heala. Kommer, kommer. Många är de med... Två pers. Alltså... Låt oss pusha dem. Jag har ingen ammo till shotgun tyvärr. Ja, okej. Okay. Knockad, vi kör. Okej, okay, let's go. Han hjälper sin brorsa nu. Ja. Om du skjuter sönder. Ja, bara, ja, där. Bra! Nice, boss. Det får jag anta lite kökarna om det finns. Ja. Jag har 50, så jag kan då få det. Okej, jättebra. Har någon mycket sniperskott då? Det där du har. Japp. Jag ligger lite här. Nej, jag fick av Joss. Okej, okay. Ja, perfekt. Jag tror nästan att allting är lootat, eller behöver ni mer? Ja. Jag har bara en shotgun och en... vad heter det? Här är inte lootat. Alright. Jag behöver en AR. Jag har just stort behov av. Vi kollar vidare. Ja. Jag har big shield till dig med, Jerry. Ja, nice one. Här uppe i taket ligger en burst. Jag har en big shield här till någon av som vill ha. Ja, men kör du då, Jerry. Yes, please. Här gör du. Den åker ner nu på andra sidan. Nej, okay. Han fastnar på töket. Fastnar på töket. Vad på taket? På taket. Det är någon utav dem bakom dig. Den är blå. Stor. Den är blå. Sprang du förbi han? Nej, det finns ingen. Jag då gled han ner. Då gled han ner. Var gled han ner någonstans? På vänstra sida. Vänstra, inte högra. Finish. Alex med information. Rätt information, ja, där ja. Jag sa ju vänstra. Nej. Vänstra från vems håll? Vi säger från vems håll, boss. Men jag... ja. Tack för informationen, ja. Skitbra jobbat. Fantastiskt bra. Du fick i alla fall den. Ja. Tack. Nej, jag skojar. Jag tackar. Var nöjd för fan. Ja. Jag måste hitta år, ja. Jag har en fan och så här med. Jag gör det som vanligt. Igen tar jag mer än gärna just nu. Man nya shotgunen är OP. Ja, den är så jävla bra alltså. Får man ta det för så. Danke. Är det jag slutar lagga nu? Ja, du har det alltså. Vad skönt. Hur löste du det? Jag vet inte. Okej. Okay. Det är den där man säger user config.
en fil då? Jag vet inte om du vet vad ljuset config är. Finns P90 om någon vill ha? Ja. Hur mycket? Den ligger där till. Ja. Tack så jättemycket. Har du sånt här pistolskötta till den? Vilka är det den behöver? Minis? Ja, exakt. Jag kan droppa mina också, men jag har några. Nej, jag har 300 alltså. Hajen fixar, va? Hajen fixar. Men jag tar gärna fan, en heavy sniper när vi hittar den. Du. Japp. Yep. Kan du få. Då har vi. Ja. Yes. Let's go. Det är nu alla blir snipade. I luften. Samtidigt. One shot, three kills. Jag tror jag aldrig har varit tilt så många gånger. Under en dag. Är det så? Vi drar tilt det igen alltså, okej. Okay. Jag bara seglade förbi egentligen, men vi kan dra in. Ja. Det verkar oroligt. De här längst borta vid... vad heter det? Till och med inte skar. Här är mycket folk alltså. En är liksom. Var ni launcher här för... Oj. Åh nej! Jag ramlar ner här. Knockad. Nice, ja. Vad du hjälpte mig där. Det bör vara en sista någonstans. Bra jobbat. Jag hör han, inne i huset någonstans. Ja. Ja, nedanför, längst ner nu tror jag, eller? Andra våningen. Han håller uppe ner. Ja, yes. Det ser han, tror jag. Hör han hoppade ner, längst ner. Nej! Snyggt! Här ligger en heavy sniper. Oh, nice! Vilken AR där. Här ligger en SCAR också. Ja, oh, den kan jag ta. Jerry, här får du en procent också. Jag hittade slurp här, så jag klipper den. Jag kan hålla big chillen. Ja, vill du det så gör det. Yes. Se till om någon hittar bolt. Här ute, oh, precis du utanför. Oh, är det sant? Åh, oh, herre min tid. Så. Ja, det, vi spelar ju hyfsat bra än vad vi brukar göra. Ja, faktiskt alltså. Vi kommer minst topp 10 varje game. Ja, det är topp 5. Vi har ju typ att varje game. Det kan gå också, hade vi såna games. Oj, nej, vad gör du nu? Och då var till och med mamma med. Ja, exakt. Det är någon som skjuter från shifty shafts typ. Okej. Okay. Ska vi ta high ground på berget eller? Jag har launchpad, ska vi launcha upp eller? Ja, visst, varför inte. Om vi ens kommer upp. Nästan. En bit på vägen. Alltså, det var waste of launch till det. Ja, okej. Fast under launch på den, va? Ja. Ja. Jag har en helikopter. Ja, det låter så typ. Den är så irriterande. Det var kuben. Vad är det när man sprayar på den? Dör man då eller? Ja, om du står nära så skjuter den ju tillbaka typ. Fortfarande folk i shifty. Nu jävlar vart han arg. Okay, let's go shifty. Jag såg minen på honom hur han bara... Ja, vill jag döda mig. Ja, passa dig. Ja, kom. Den är close också, rosa snubbe. Ja, ser han. Blev snipad bakifrån så. Ja, de blir dubbelmackade nu. Okej, ska vi pusha då? Eller vänta lite, typ 5-10 sekunder.
Knockade. Snyggt. En träffar. Ja, de har en träffar också. Alltså det är mycket fight här nere. Ja. Ha bra ställe här, vi stannar här. Till höger med vid husen. Eller så. Se till om ni behöver ammo. Det är någonting. Det som kommer nu från shift och chef till huset. Om alla sniper. Alltså det är många där. Ja, det är väldigt många alltså. Den är ganska, inte så close. Den är ganska close. Taggad. Taggad jättemycket. Ingen sida eller någonting. Passa på oss nu. Uppe på taket än. Får vi typ två så kan vi, eller en så kan vi köra. Ingen som har launchpad då? Nej. Vanspad kanske. Nej. Vi väntar på zonen då. Ja. Onödigt att rusha om via zonen till dem. Ja. Jag har de nya impulsgranaterna med. Nice. En går åt höger också. En knockar. Snyggt. En springer på berget på höger till. Oh, vad han var nära mig. Jag tror jag hoppar nu alltså. Okej, let's go. Jag följer med. Vi är ganska långt bak eftersom att du är Superman och kan flyga till. Ja, jag vet. Det är inte höger så kommer han. Han springer där. Han är väldigt close till nu. Han var närmare än vad jag tror. Han är close knockad. Ingen skifte va? Nej. En är nära mig. En knockad. Snyggt. Han är bakom er. Oh, han sitter på mig så får han. Ja, bra, bra. Alla död. Så jävla snyggt. Jag tabbade mig lite. Nej då. Inga problem. Heller den tabben för snabb. Nej, jag skojar. Jag har en medkit till dig, Jerry. Okej, fett. Jag har en big shield till dig. Jag droppar den. Nice. Någon som har minis? Ja, jag har 10 minis. Det ligger minis här. Nice. Yes. Kan du hålla big shielden så länge, va? Yes. Så tar jag minis först. Lägger medkit här om någon bra. Jag kan carry medkits. Jag har 10 minus plus det ligger lite överallt också. Och vi hade zonen nästan. Ja, det var värt att få lite kiss. Jag kan ta en big shield en Jerry om du vill. Japp. Droppa här. Jävla, Jerry du har 4 kill. Ja, det är skönt att jag har fått göra något. Fan, det har blivit mycket bättre än när jag var på semester. Alltså det är ändå 17 kvar i denna lilla cirkeln. Ja. Ja, det är sjukt faktiskt att det är så och många kvar. Och att inte vi blir dubbelmacka där uppe är ju helt galet. Sant. Ja, de hade väl... Över oss på berget vid jämte nu. Där uppe, ja. Och ja. Över oss här uppe. Jag tror det är klart. Jag träffade igenom honom. Ja, jag springer runt och går mot berget där vi var innan. Ja, där. Bakom oss också. Shit alltså, okej. Nu är vi dubbelmacka där. Det är folk där, ja. En knockar här uppe. Ja, det är till här. Jag har sett en till här. Jag vet nu kommer lag. Fick du också lag? Ja, jag började lagga så fasiken här vid. Oh, aj vad nära det där var. Oj, det är farligt. Jag fick dem här uppe i alla fall. Ja, det är folk west, 255. Två pers. En har sån här jävla, fan heter det, guided. Yes. Okay. Knockar igen. Oh, snyggt! Har du en launchpad? Nej, jag har inte det alltså. Inte jag heller. Jag bara bounce. Om vi skjuter ner så kanske de inte hinner. Jag fortsätter att mata mot dem. Passa så att de inte blir dubbel. Nu, ja, jag skjuter. Ja. Där. På samma berg, fast lite... Lite längre bort, ja. Ja. Pass på, Jerry, du själv? Japp.
Jag är ganska långt bort. Jag försöker komma andra hållet, Jerry, så vi dubbelmackar. Ja. Ja. Det börjar lagga oss mycket, ja. En knockad. Ja. Bakom dig. Ja, alltså. En är där också, skitlag. Knockade en till. Bra. Stoppade. Alltså jag måste ladda om allting. Han är här med mig. Kommer, jag kommer upp nu. Nice grabbar. Kolla bara, alltså, ja. Jävlar. Jag sätter mig med kit där, ja. Ja, ja, ja. Någon som har rockets? Ja, 12. Ja, jag med, 12. Så jag plockar upp de 6 som är kvar där då. Det här är fullt med. Ja, skott behöver jag väl inte fråga om ni har dem. Nej, jag har så jag klar med. Ja, jag, ja, ser, det det. Jag ser där ju 2 stycken. En är vid tiltet berget, typ. Har någon människor? Ja, jag har ett medkit. Vad sa du den jag byggde för? Ingen fara, det var mig. Han är här uppe. Japp, han är close. Och Tropic här uppe. Och han är vid mig. Snyggt. Han är vid mig, vid mig, vid mig, vid mig. Kommer. Han är bygger, han är och gränner. Nice, Jerry. Ja, nej. Kommer. Det är en sista kvar. Hur jävla kom de upp så där fort? Jag har medkit fortfarande. Visst förstör stormen byggnaden nu, eller såhär där man bygger ut torv? Jag vet inte faktiskt. Det har hört annars. Har man en skybase kanske? Ser inte ut så. Ska vi försöka göra en trap kill på han eller vill ni bara köra helt enkelt? Ja, jag ser han, jag ser han, jag ser han. Bakom trädet north. Gömmer sig bakom trädet här. Jävla håll köttade. Va? Han no-scope på mig. Jäklar, bara fortsätt. Nej, så han sån alltså. Nice. Han no-scope på mig. What the fuck? Och jävla kolla på 8 kills. Jerry Jönsson gör 8 kills alltså. Sådär ja. Vad fick vi 15 plus 4 va? 20, alltså vilka matcher är det då? Vad hände alltså?